God morgon alla glada människor på denna långa planet. Om man nu kan vara glad efter gårdagens skit. Jag tänker närmast på regeringsbildningen och riksdag och allt vad fan det är. Jag tänker på det, det kan ju ingen människa vara glad över. Eller? Kan man det? Ja, jag är då fan inte glad över den skiten i alla fall. Jävla sopa. Men det är inte mycket vi kan göra åt den där idioten håller på och leker. Men det är väl snart färdiglekt nu, hoppas jag. För att det måste ju vara slut någon gång på det här. Det kan inte få hålla på och titta på omvärlden, mina vänner. De skrattar åt oss, med all rätt. De skrattar så de har kiknar av all den här dåskapen. Och hon, Magdalena Andersson, hon tror nog att hon är Guds gåva till Sverige. Och ska styra det här landet. Och med de här pajasarna till regeringen, har man bara rätt partibok, den röda Mao Zedong-boken, så får man ministerposter. Kolla på Strandhäll, hon åker ut och in, åker ut och in som en jävla jojo. Jojomensan. Och alla de andra också, det var ju några nya, han LO-basen, Thorvaldsson. Nu har han slickat sig in i regeringen. Ja, det gäller att hålla sig framme. Och nu Damberg som aldrig varit finansminister och har haft med ekonomi att göra på det sättet. Han blir finansminister. Han kunde inte ens sköta brottsbekämpningen. Och lika som Morgan Johansson. Han bara finns där men han gör ingenting som gagnar Sverige med vad det gäller kriminalitet och så. Det enda han kan säga det är att det är Sverige har aldrig varit så tryggt som nu. Men jag vet inte vilken planet han lever på. Han lever ju inte på samma planet som mig och dig i alla fall. Den saken är klar. Då hade man aldrig uthållat sig på det viset. Istället hade man sagt så här att vi måste ta tag i det här nu med kraft. Och kan inte polisen göra det så får vi ta hjälp av militären. Och göra no-go-zoner så att säga. Varje infart och utfart är problemområde. Spärra av, kontrollera, fråga. Var du fått pengar från till den här Bentleyn eller Mercedesen eller BMW eller fräscha, flashiga bilar? Kan du inte redovisa det? Kan du inte säga om vad pengar från till det? Pang! Då konfiskerar vi bilen, då tar vi den. När du kan visa att du har köpt den på ett ärligt sätt, då får du tillbaka den. Samma med Rolex-klockor, guldkedjor och all annan bröter som de har hemma hos sig. Husrannsakan, be dem redovisa var du fått pengarna ifrån till detta. Kan du inte det, pang, då konfiskerar vi det och säljer det på auktion. Svårare än så är det inte. Det är ett jävla bra sätt att få ner gängen. Och det här med knarket framförallt. Vi ska börja med knarket tror jag. För det är där det onda är. Det börjar ju med knarket, det är där de tjänar pengarna för att sen köpa sina jävla bilar och smycken och klockor och gud vet allt på det. Så det är där vi måste börja. Och sen går vi hem och rotar och kollar och ber dem redovisa. Och de som inte kan det, de ska ju bara packa sina väskor ut härifrån. Och även om de har uppehållstillstånd så ska vi konfiskera det. Det ska upp, alltså om du har permanent uppehållstillstånd eller du är medborgare. Och du inte sköter dig som invandrare, om du då inte sköter dig och infogar dig i ledet så att säga och lever efter de lagar och förordningar vi har, ja då är det bara att packa väskan och åka hem. Så enkelt är det. Jag tycker faktiskt att Polen och Ungern är ett föregångsland för sina medborgare just nu. Det var de inte förr, men de har ändrat sig tycker jag till det bättre. Det kan jag inte annat än säga. Och jag tycker vi har mycket att lära oss av dem. De värnar om folket i alla fall. Det är skillnad från här i Sverige. Här värnar vi inte de inhemska invånarna. Absolut inte. Jag tittar som jag skrev igår på en video där jag sa ju det om Rikstv eller vad det heter. Sverigebilden heter den. När de frågar folk då, och det var ju många som har kommenterat idag och frågat plockar de ut vissa människor och talar om för dem i förväg vad de ska svara, för det är nästan så man tror att de gör med tanke på hur in i bomben idiotiska svar man får och inte får. Man häpnar. Jag lovar, hade jag varit i Nordstan och man hade frågat mig
och vad jag tyckte om det här med invandringen och vad, om vi skulle ha in fler och om de har fört ut till bostäder som, mot alla andra som är svenska som står i bostadskö som har väntat i många år. Då skulle jag säga så här, att självklart ska svenskarna ha företräde till lägenheter som är födda och bor här och stått i bostadskö länge. Självklart, det är väl självklart, det finns inga andra regler för det. Står man i kö och man blir tillräckligt, då ska man ha första chansen när det blir ledig. Pang, det är ingen mer med det. De andra får ställa sig i kön som svenskarna får göra. Och sen vad det gäller den här invandringen, vi kan inte hålla på så här, vi måste stänga gränserna. Stoppa gränserna, se väl integrationen, den har ju gått åt helvete, det funkar ju inte. Det är hur många som helst som lever på bidrag och aldrig kommer och aldrig vill komma och jobba heller. För de behöver ju inte det, för de har ju jävligt bra med de här bidragen de får. Och så skaffar vi med mer barn, då får vi flerbarnstillägg och barnbidrag och hyresbidrag och you name it. Det är väl jättebra. Det är så folk vill ha det, tror jag. Det verkar ju så i alla fall när man hör på dem, vad de säger vid intervjuer och läser om dem. Ja, gott folk. Så ser det ut. Det är substitut. Sen vill jag tacka Håkan. Nej, inte Håkan. Jo, jag kan tacka Håkan för han är så fina brev. Han är väldigt duktig och han är väldigt påläst och duktig kille också, Håkan. Jag gillar honom, jag slår på honom och många andra också. Men det var Kalle jag skulle prata om. Som jag hade ett... vi hade ett program igår, han och jag ihop, där jag blev inbjuden till Kalle. Jag kände mig väldigt hedrad och smickrad när han frågade mig om jag ville vara med. Och det är klart man inte tackar nej till en konstapel. Herregud, det vore ju katastrof. Ja, man är ju sheriff själv. Jag menar så att, vad som någon sa, en konstapel är en sheriff. Det var ju väldigt roligt. Och jag måste säga att jag tyckte att det var så himla roligt. Alltså, gud vad skoj det var. Och trevligt att prata med Kalle. Och lugnt och sansat var det. Och vi har ju nog väldigt mycket mer att prata om och berätta om våra liv och så vidare. Och jag ser fram emot det, Kalle, att få medverka fler gånger, kanske med någon annan också. Men det var väldigt trevligt, Kalle. Jag brukar tacka så hemskt mycket och jag hoppas att det inte dröjer allt för länge innan vi kan ses tillsammans igen där i rutan. Men då får du skicka länken, den sista länken jag fick innan jag kom in, för den här första länken du skickade till mig. Då kom jag till den plattformen som du förmodligen använder och skulle logga in där och lösenord. Det var inte det jag skulle göra. Jag skulle komma på den länken till dig. Så den sista länken du skickade, då funkar det. Du hoppas att du förstår vad jag menar, Kalle, och det gör du garanterat. Så att nästa gång så skickar du rätt länk. Fattar du det? Inte Länkhalsgatan nu, utan länk, sa jag. Ja, Länkhalsgatan ligger här också, här i Bjangerid. Så att jag tackar alla följare och tittare som tittade på detta igår för alla underbara kommentarer. Och jag fick ett jättefint sms när jag vaknade morse, jag läste från en följare också. Som skrev ett väldigt, väldigt fint sms, och långt var det dessutom. Det är väldigt trevligt tycker jag och uppskattande när man får sådana brev och svar på från följare överhuvudtaget liksom. Får jag lägga ner. Det är väldigt trevligt att få de här breven och svaren framförallt. Det är 99,99% så är det bara positiva och fina svar. Och nöjda följare. Jag tycker det är väldigt roligt. Jag tycker det är så himla kul. Och det är det som gör att man vill fortsätta. Man älskar YouTube-familjen och alla våra familjemedlemmar och så vidare. Och det är det som gör livet. Ja, för mig är det en krydda i livet, tillvaron. Hade jag inte haft detta så hade jag haft Frida och Freja och sen resten av dagen då, ja, sitta här och glo och inte göra någonting. Det gör jag tillräckligt ändå. Men detta är en krydda för mig, alltså det måste jag säga tillvaro. Det är väldigt roligt, eller? Så nu gäller det för mig att hålla mig lugn bara och inte spåra ur och så är så att YouTube får en chans att skicka iväg mig. Jag lovar, jag ska bita mig i tungan och jag brukar lyssna nu på mina videor innan jag lägger ut dem för att det inte är någonting som skulle föranleda en avstängning eller någonting. Så att det gäller att skärpa sig, det är bara så.
Men som sagt, och sen vill jag då slå för alla andra kanaler som jag sagt tidigare. Jag gör det igen. Ni kanske tycker att jag upprepar, men jag gör det. För jag menar verkligen det. Vi har Lennart, vi har Håkan, vi har Christer, vi har Morgan Ros, vi har de här kvinnorna, de här två kvinnorna i Skåne och den andra kvinnan som brukar gå med sladdar i öronen. Och hon med katten och Katti, ja, och Joel, inte Joel Kinnaman, utan Joel, han är i Sveriges Forum, som är en fantastisk kille. Jag vill gärna slå för honom lite extra så han får ändå fler följare än han har. För han är värd det, verkligen. Han lägger ner ett jävla jobb på sina video och introduktioner och research och... Han är verkligen en proffs på detta, tycker jag. Och han förtjänar väldigt mycket följare, tycker jag. Och sponsrar honom, det tycker jag faktiskt. Så att återigen så vill jag slå ett tag för honom. Och inte minst Joakim Lindblom. Lindblad heter han, Lindblad. Våran eminenta lastbilschaufför. Som jag hoppas ska må bra. Han har varit lite nere i ett tag och haft en svacka. Men han är på väg upp igen nu. Och det känns så himla roligt och bra. Jag blir lite ledsen när han inte mår bra. Men jag försöker peppa honom på mitt sätt och stötta honom helt enkelt. Så att honom vill jag också peppa och slå för. Och alla andra också naturligtvis. Jag kan inte räkna upp alla. Men det finns ju så många fler där ute som är fantastiska. Och säkert var han Dalbins Garage till exempel. Han har ju ett jättefin kanal med mycket fina inslag vad det gäller verktyg, bilar och så vidare och så vidare. Han är ju så kunnig och duktig. Och det är väldigt intressant att titta på hans video, tycker jag. När han beskriver maskiner som han köper, testar och hur man byter och vad man inte byter och hur man byter på bilar. Och ja, en underbar människa i hela hand. Han är så fantastiskt bra, tycker jag. Jag är så glad att jag är vän med honom också. Så att ja, det finns ju som sagt på hur många som helst. Och så inte minst alla följare. Det är ju tack vare er som vi har våra kanaler. Hade vi inte haft er, då hade inte vi varit någonting. Då hade vi varit nobody, eller hur? Så att det är ju faktiskt tack vare er följare som vi har våra kanaler och som vi värnar om och vill behålla och då göra så gott vi kan för att göra er glada och nöjda med våra program, våra inslag. Så att jag vill buga och tacka er alla faktiskt. Jag har gjort det förut, jag gör det gärna varje gång. För utan er som sagt så hade det inte varit någonting. Då kunde vi lika gärna gå och lägga och dra täcket över huvudet. Så återigen, tusen tack. Och jag säger inte god jul nu, jag sa precis det nu, man var inte så jag menar. Utan jag kommer att göra det längre fram när det närmar sig. Då ska jag återkomma med min julhälsning. Men så här långt så vill jag tacka er alla och önska er alla en fin onsdag. Idag var det kallt ute, vi hade nog 6-7 grader, tyckte grannen sa det var 8 till och med. Och min lilla katt Frida, hon har inte varit ute på hela denna veckan och inte helgen heller nästan för det har varit så kallt och snöa. Och hon är ju van att vara ute varje dag. Men tyvärr, hon kan inte gå ut i den här kylan, jag vill inte det. Men det hoppas det ska bli mildare, men det påstod att det stod det på nätet att det skulle bli, om man snö eller skit, ännu mer hit på väg. Och hoppas det är fel. Men gott folk, ta vara på er, var rädda om er. Tänk på att ta på ordentliga skor och inte halka som jag gjorde. Utan var försiktiga. Så hörs vi och syns vi. Okej. Okay. Tjingeling från sheriffen.